Här kommer miljonfrågan! Ylva, för 1 miljon. Vad av följande beskriver bäst en hanrej? Ett gammalt fiskeredskap. En bedragen äkta man. En vågrätt bjälke i en takstol. Eller en glad tillställning. Ska jag dra ut på det eller ska jag svara? B, en bedragen äkta man. Jag gör det. Jag om du drar ut på det, hur låter det då? Nej, men jag tänkte säga Ulf, men det hade varit lite taskigt. Så jag säger B. Det var bara för att vetas. B. Det här är du jättesäker på. Ja, har jag fel på det då blir jag mycket förvånad. Nej, jag är 100 på det. Är hanrej något som du använder lite nu och då? Eller hur? Ja, precis. Nej. Har du tänkt klart? Ja, jag har tänkt klart. Du menar alltså att du lämnar den sista livlinan? Ja, jag har gjort det nu. Om du hade tagit den livlinan, då hade du blivit den första någonsin i Sverige som fått 2 miljoner frågor. Du bommade den möjligheten. Men så kunde man göra det. Nej, men jag... Det är ju faktiskt när jag kan den här så tror jag att jag behåller den. Det hade varit ganska dumt att ta den möjligheten. För jag att du har svarat fått... rätt och du har 1 miljon kronor! Du är miljonär! Kom här nu! Jag skojade med dig. Tackar. Ulf, hon skojar med dig här. Ja. Jag hoppas att det är skoj. Ja, det är ju jag med.